Första frukosten. Vi sitter på Klosterhof och det är en, de har byggt över så är det en liten utegård. Utanför så kallar den för Biergarten, alltså ölträdgård. Det ska vi undersöka lite mer sen. Frukosten. Trevlig. Nybakt bröd och färsk frukt och väldigt, väldigt fräsch och fin. Fördelen med att bo på ett sånt här litet hotell, det är just det här intimiteten och mysigheten. Och det är inte så internationellt, och, utan det är just det att det är lite unikt och lokalt och det känns väldigt, väldigt bra. Och sen är det också billigt, vilket inte är fel.